All can only 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Härligt att det bitar. Mikael Johansson är iväg. Alla bilar är iväg. Inga har bytt positioner än så länge. Ja, jag ser i alla fall. En blut. Jag har kom. Vi har bytt positioner. Det är Peter som Niklas Månsson. Petter tar sin position. Mikael Johansson i ledningen fortfarande. Johansson igen. Bakom. Tätt. Jag ser båda fingrarna här. Inte långt mellan dem. Gäller att inte släppa Micke. Han är ju oerhört snabb. Det är de i och för sig alla. Det skiljer 4,7 sekunder från ettan till sista positionen. Tiden kommer raka. Det är ett litet glapp mellan Micke och Johannes. 1,2 sekunder. Inte särskilt mycket. Erik Peters, bil 4, har kommit upp på tredjeplatsen. Otto Ausfeldt, bil 3, fjärdeplatsen. Och sen har vi Johan Olsson, bil 7. Bil är det ena rampen, bil 5, fjärdeplatsen. Mikael Johansson har fått Olsson i ledningen på raksträckan. Det är 4 bilar på raksträckan samtidigt. Det är de 4 som är topp 4. De är alla i mikrochikanen. Det ser inte riktigt likadant ut som förra finalen då det var bryggare i kroppen. De börjar nu komma in i bort från chikanen. Micke kommer ut i bakan. De har kört i 1:30 sekunder. Topp 4 skiljer det 3,2 sekunder på. Micke Ausfeldt är fjärdeplatsen, tredjeplatsen. Erik Peters, andraplatsen. Johannes Uren, första plats, Mikael Johansson för tillfället. Ett sår från 4. Joel Olsson ligger på femteplatsen på senaste placeringen. Han håller kvar den, ser att han passerar nu. Janne Dahl, sexa. Niklas Månsson, sjua. Janne Persson, åtta. Jonas Glad, ja, och Mattias på åtta. Och nu lär nu ha ändrat i toppen när jag tittar på datorn. Mikael Johansson fortfarande i ledningen. Johannes Öbren, Fredrik Peters och sen ett glapp. Men här kommer Otto. Kör lite rätt. Ni kom banan. Perfekt. Det skiljer nu. 7,2 sekunder på 4. Mikael Johansson i bort för chikanen. Johannes är också i bort för chikanen. Vi ser någon passera nästa gång. Det är 2 minuter kvar att köra. Micke passerar, Johannes passerar 2,2 sekunder bakom. Fredrik Peters ytterligare 1,6 sekunder bakom. Sen har vi Otto, 4,3 bakom. Det kan låta väldigt lite, men det är väldigt svårt. Det krävs nästan misstag. Mikael Johansson passerar fingern. Etta, bil nummer 1. Johannes Uren, tvåa, bil nummer 2. 2,4 sekunder bakom. Hoppa på det, tvåan är ganska. 1:10 sekunder kvar. Mikael Johansson leder fortfarande, passerar svingen. Klarar bilen där, Jonas Glad. Johannes Uren, 3,6 sekunder efter Micke. Fredrik Peters, 1,8 efter Johannes. 50 sekunder kvar att köra. Micke Johansson, misstänker jag i ledningen fortfarande. Jag tittar ner, men han är i ledningen. Han får se att slinga precis där. Här är hit på chikanen. Det har blivit ytterligare ett glapp nu. Det är en varmad bil mellan. Det är Jonas Glad som är mellan, Johannes Uren och Micke. Det är 5,5 sekunder. Nu ligger Johannes bakom. Den har 2,3. Det är 1,4 och Johannes. Det är 15 sekunder kvar att köra.
10 kvar, 10 sekunder. Mikael Johansson, vad har vi dig? Vi har dig i mitten på banan någonstans. Ja, i gaphoppet. Tiden är ute, ni går i mål om ni kör där bra. Vi har med Dahl i mål. Och femte plats, bara Persson i mål, sjätte plats. Niklas Månsson i mål, sjunde plats. Joel Olsson i mål, åttonde plats. Mikael Johansson i mål, första plats. Mattias Håper i mål, nionde plats. Johannes Udrén, andra plats. Fredrik Peters, tredje plats. Och vi har Otto Ausfeldt på ingång som kommer att glida in på en fjärde plats. Samtliga för i mål. Nytt rekord 13-5-0-9 av Mikael Johansson. Ja, det tänker jag.